Hej, jag heter Elin Kero och i år så ska ni få hänga med mig på min odling och i mitt trädgårdsfix här ute på landet. Och det blir inte någon tutorial från något proffs, nej, utan se det här mer som en videodagbok från en ny, men kanske ändå inte helt ny, nybörjare och som gillar att prova sig fram. Jag testade att odla för första gången 2020 när jag fick tillgång till en egen trädgård. Men det var inte förrän förra året, alltså 2024, som jag satsade på allvar. Och med det menar jag att jag gjorde en ordentlig plan och jag följde den och jag tog även hand om mina plantor ordentligt, vilket inte har varit en del av min historia tidigare om man säger så. 2024 var också första gången som jag kände att jag verkligen tyckte att det var kul med odling. Så man skulle kunna säga att det här året är mitt andra riktiga år på min odlingsresa. Jag har min lilla fröpärm här och jag tänker att jag ska gå igenom mer vad det är som jag tänker att jag ska så i år. Det är många som odlar som verkligen älskar ätbara saker, men jag är helt tvärtom. Jag vill ha så mycket blommor som möjligt för att jag vill att det ska vara så lummigt och mysigt i min trädgård som möjligt och att jag ska kunna få plocka så mycket buketter som möjligt och ja, det är min prio 1 i min odling. Men jag har lite ätbara saker så att i år så kör vi på sallad och på lite örter. Så den sallad jag ska ha, det är en plocksallad, det är en mangold och det är spenat för att det är mina favoriter. Och som kryddor så kommer jag ha citronmeliss, timjan, mynta och basilika. Basilikan köper jag bara en färdig krukväxt och så delar jag den. Och sätter upp i olika krukor, jag tyckte det funkade jättebra förra året så jag ska göra det i år igen. Och i trädgården så har jag redan gräslök och persilja. Och dragon. Mina absoluta favoritblommor från förra året, det var luktärt, det är rosenskära och så är det zinnia. Rosenskäran har jag odlat ända sedan första gången som jag testade odla 2020. De andra, alltså luktärt och zinnia, är nya till mig och jag blev liksom, det var helt underbart. Alltså luktärten för alltså den här enorma väggen som jag fick till som en avskärmare. Den var så fin, den luktade så gott och det blev så mycket buketter. Alltså det kom så mycket nya blommor så att jag kunde ju plocka buketter varannan dag på den där väggen. Och zinnia blev jag så förvånad över att jag skulle gilla så mycket. För att jag har sett att det är många som har rekommenderat den, men jag har inte varit så jätteintresserad av den om jag ska vara ärlig. För jag tycker inte att den har sett så himla fin ut på bilder när man googlar och sådär. Men alltså överträffade alla mina förväntningar som jag uppenbarligen inte hade några. Men alltså, den var helt gudomlig blomma. Det var nog bara för att det var den första blomman som blommade och som blommade absolut längst. Så den hade väldigt långt spann. Och sen att den höll sig så otroligt länge i vas. Den var snygg i kruka, den var också snygg i rabatten. Sån härlig färgklick, kraftiga blommor som så här, tålde all storm som vi hade här förra året. Det var helt galet med vinden och den stod sig liksom ståtlig i alla väder. Så att den ska vi odla igen, men jag har köpt till en till färg nu för att jag har varit väldigt neutral i min stil och börjar gå väldigt mycket mer till färger. Och det betyder att jag i stort sett bara liksom beställde vita blommor till förra året, vilket jag insåg var extremt tråkigt. De här zinniorna som jag planterade då, jag hade liksom köpt fröer som ska vara så här gräddvita, så de heter Ivory. Men de var mer ljusgula och jag gillade det. Alltså jag blev glad att de inte var ivory, att de var gula. 3 olika typer utav zinnia, så jag kör de här gula som jag körde förra året. Och en aprikos zinnia extra. Och det blir också till rosenskäran så har jag beställt 2 stycken extra sorter. Så vi har en som heter Pop Socks Pink. Sen så har jag en som heter aprikotta också. Som ska vara lite varmare i den rosa tonen. De 2 plus den vita, alltså totalt 3 kommer jag köra i år. Förra året så odlade jag en helvit luktärt som råkade ha några lila fröer i sig. Jag tror till och med att det var några så här ljusrosa i den här batchen också. Blev skitglad över det, det måste ha blivit något fel, men ja. Och det här är någon speciell sort, alltså den heter Royal Family White och de här blir extra höga, de här luktärterna. Och det passade ju perfekt till den här väggen som jag vill göra, för den blev liksom högre än mig. Jag är 1,70, jag tror att den blev väl 1,80, 1,85 kanske. Den ska till och med kunna bli alltså 2,5 meter hög. Alltså. Jag beställde en rosa och en blå luktärt. De här blir inte riktigt lika höga, de här ska bli mellan 1 och 1,5 meter.
Sen så testade jag lejongap förra året och det var bara en som överlevde för att den torkade ut. Det måste vara mycket noggrannare med att vattna i början för annars går det inte. Så jag ska testa att så det igen. Jag har också införskaffat, riddarsporre och lövkoja. För jag tänkte att jag ska testa de 3. Alltså riddarsporre, lövkoja och lejongap för att se vilken jag gillar bäst och hur de är att jobba med och sådär. I övrigt så var det egentligen bara en sak som jag saknade i min trädgård förra året och det var liksom så här utblandningsblommor, alltså så här mellanblommor, alltså inte sådana som ska ta plats. Det kändes som att alla blommor som jag odlade var sådana som kan liksom lysa för sig själva och det blir, när man ska göra en bukett så blir det ganska tråkigt om alla är såna här superstars. Jag kände att jag ville ha lite mindre blommor som man kan ha lite emellan. Så vi har delvis en sömntuta som jag tyckte såg så himla gullig ut. En gul som jag tyckte skulle komplettera på det sättet att alltså de är lite så här hängiga i sin stil. Det blir liksom lite så här vildare och inte så himla perfekt och fixat om ni fattar vad jag menar. Sen så har jag köpt spånadslin som en sån här härlig blå ton. Som ska bli hur höga som helst. Alltså jag hade nog inte riktigt kollat upp det där. 70 till 100 cm. Sen så har vi kattmynta. Jag blev lite surprised över att jag hade köpt. Men den såg fin ut. Och katterna kanske gillar den också. Sist men inte minst så har vi en sage. Jag vet inte hur man säger det på svenska. Sage? Nej. Men den såg fin ut i alla fall. Jädrar vad du tjattrar. Alltså, fy tusan vad underbart det är att småfåglarna börjar kvittra lite nu. Jag har liksom... Jag kan inte fatta, det är ju liksom i februari som det händer. Jag glömmer det varje år. Nu är jag ute i trädgården i alla fall och tänker att jag ska fylla i det här lilla... Jag har gjort en liten odlingsplan i min journal som ni såg. Jag gjorde grunden i så här permanent penna men jag tänker att jag ska skissa lite med blyerts här på för att jag kommer säkert ändra mig 1000 gånger om vad jag vill ha saker och ting och vad det kommer få plats och så att jag kan hålla på och sudda och greja. Vi börjar här vid uteplatsen. För det första så har vi mitt utebord här som jag skulle ha burit in i höstas men det fick inte plats i källaren för det är så jävla stökigt där. Så det går inte att få in någonting mer och då tänkte jag att jag skulle slängt över en presenning. Gjorde jag det? Nej. Här ligger min blomsterbåge som det gick hårt åt ska vi säga förra säsongen. Jag köpte ju en så här EP-grej på Gem och Fix bara. Jag vet inte, det där håller väl tänkte jag. Ja, det kan hålla men inte om man bor på Sveriges stormigaste kulle. Men vi måste i alla fall göra en blomsterbåge. Vi ska slänga den här skiten som ligger här. Och här borta, den här lilla delen på rabatten, här hade jag ju min luktärtsvägg. Den var också hårt utsatt av stormen. Så här måste jag ha något stöd. Så nu måste jag skriva upp. Jag ska göra en båge, en blomsterbåge. Jag ska göra ett växtstöd. Vi behöver högtryckstvätta de här plattorna också. Så här i den stora rabatten hade jag rosenskära först, här runt där jag står. Och så hade jag zinnia som är lite lägre längst ut. För det är lite fint att ha lite olika höjder och sådär på det här. Och jag tänker att jag ska göra samma sak. Jag har en liten prästkrage här som jag måste flytta på och en där borta också. De drog hit en massa ohyra. Sen har jag också en rabarber här som tar så himla stor plats. Så jag tänker att jag kan flytta ut den också och plantera någonting annat där. Ja, och bredvid den här stora rabatten då så har vi där vi ska ha växtstödet då som jag sa. Och här vill jag ha någonting högre för då får jag lite insynsskydd åt det här hållet. Och det här gör ju också att det känns som att man sitter i ett riktigt så här inkapslat lummigt rum. Det blir jättemysigt.
Så mitt problem nu, det är att jag vill ju ha luktärtsväggen här igen. Och jag har fått lite olika, alltså spridda skurar med om det är okej att göra det eller inte. För tydligen så är det så att man inte ska odla ärtplantor på samma plats flera år i rad. Det har någonting med kväven i jorden att göra, vad jag fattar det som. Så att man måste typ växla växtplats för dem. Men jag har också hört från flera stycken som har odlat luktärt på samma ställe flera år i rad. Så att jag är lite confused. Det är någon som har sagt någonting om att man bara kan jordförbättra. Det var någon som sa att man kan byta jorden. Det var någon som sa att man kan plantera någonting som behöver mycket kväve på samma ställe. Alltså jag vet inte. Så att ni som odlar får jättegärna skriva i kommentarerna om ni har någon take på det här. Vad ni tror om detta. Sen har vi de här 2 rabatterna då. Vi har den här ovala och så har vi den här borta. Och här har jag mest perenner. Så vi har pioner här. Och sen så har jag lavendel, jag har stjärnflocka. Jag har en höstanemon här också. Ett fel som jag gjorde förra året var att jag planterade allting absolut för tätt. Och det har jag gjort här också så att jag måste flytta runt dem nu när våren kommer och jorden blir mjukare. Så de får lite mer space. Så jag tror inte att jag kommer få plats med någonting mer här. Och här ska jag ha blomsterbågen då. Och där ska jag ha klockranka. Och det frösådde jag förra året men den gick så dåligt med avhärdningen på den för mig. Den mådde skit så att det slutade med att jag åkte till plantagen och köpte 2 färdiga plantor. Så jag funderar på om jag ska göra det i år igen. Bara för smidighetens skull för då har de också hunnit växa lite mer än när jag frösår hemma och sådär. Tjena! Kommer du hjälpa mig nu med odlingsplaneringen? Gullan? Åh! Så det är väl typ det som kommer hända här. Möjligtvis att jag kommer få plats med någonting här med. Jag funderar kanske på om jag ska flytta min dragon som jag har hit. Utöver rabatterna så ska jag också ha lite krukor. Så både på bordet och på den här bänken här borta. Och det ska få stå lite i samlingar här. Längst bak vid staketet också. Men det kan vi ta senare tänker jag. Vi går till pallkragarna. Så här på kortsidan har jag mina pallkragar. För att det är lite mindre vind här. Här finns det ju bara 3 pallkragar som det är nu. Men det ska tillkomma en 4:e i år. Och för att jag ska kunna göra det så behöver jag flytta på den här. När jag fick ett träd i bröllopspresent som jag bara behövde gräva ner någonstans. Och så grävde jag ner det här. Inte så genomtänkt. Jag behöver hitta en ny plats till det där trädet. Får se om det kan få bo här på gården. Eller ifall jag behöver ge bort det till någon. Jag vet inte. Så skulle jag jättegärna vilja göra någonting framför den här. För den är inte så himla nice. Bara någonting temporärt. För vi använder ju inte den här på sommaren. Så att man kanske skulle kunna göra någon odlingslåda med spaljer här som täcker. Som jag plockar ner sen. Ja, får fundera på den. Men här så ska vi ha... Vad har jag tänkt här? Vi hade ju dahlior här. Vilket funkade jättebra. Det blev så här högt och pampigt här bak. Så jag funderar på att göra något liknande då. När vi ska ha en till här. Så både dahlior igen. Sen funderar jag på om jag skulle ha luktärt här också. Så att jag har luktärt närmast inåt. Och så kanske man kan göra, om jag har tid, någon liten båge här också. Det kunde vara väldigt fint. Sen hade jag krasse här, slingerkrasse. Och det var ingen hit. Inte på ett sånt ställe i alla fall. För de var ju all over the place. Så att här vill jag ha någonting annat i år. Här hade jag morötter. Och jag ska inte ha morötter i år. Så här blir det också någonting annat som jag behöver fundera på. Här hade jag sallad förra året och det ska jag ha här igen. Och på den här sidan hade jag kryddor. Och det ska nog också fortsätta ha, bara att jag får arrangera om lite för att det blev lite kaos. Men det är väl det, tror jag. Nu har vi ju lite grejer framför oss. Jag är så taggad att jag kan inte fatta att vi är snart där. Om en månad så jag första sådden. Alltså. Jag hittade en superbra app i slutet på förra sommaren som heter O-Garden. Och där kan man så här föra lite dagbok och lägga in bilder på sin trädgård. Och sen så har den också en planeringsdel som man får betala för. Och det var inte speciellt mycket pengar. Superpraktiskt i alla fall, för att då kan jag lägga in alla växter som jag har. Och så får jag liksom en lista över vad jag behöver göra varje månad. Så i februari så ska jag inte göra någonting. Tydligen, vad ska jag göra i mars då? Jag ska så lejongap och när jag ska göra det, alltså vilken tid baserat på vilken odlingszon jag befinner mig i. Superpraktiskt. Och jag har några fler saker som jag kommer behöva göra. Bland annat så har jag en stor rishög här med grenar och shit som ska hyra något släp och köra till tippen. Så nämnde jag ju att det är kaos i våran källare. Så att jag vet inte ens vad jag ska säga om det här. Mer än att det här är mitt
krukförråd. Det är här jag har alla verktyg till trädgården. Och uppenbarligen är det här jag slänger alla växter som jag tar död på. För att jag inte klarar av att ha inomhusväxter. Skänk mig gärna en tanke de kommande veckorna när jag ska ta hand om det här. Och för att jag ska överleva så bra som möjligt här nu så hjälper det väldigt mycket med att tumme upp. Och så ses vi igen snart med nästa odlingsdagbok någon gång i mars antar jag. Ha det bra! Hej då!